Medan Aristoteles anser att världen är materiell, allting består av materia. Nästa fråga. Finns altruism på riktigt eller motiveras alla till synes osjälviska gärningar ändå till sist av någon sorts nytta för den som gör gärningen? Det här är en mycket intressant fråga. Altruism och egoism går hand i hand oftast, påstår jag. Egoism är alltså att du vill betona ditt eget intresse. Kaikki tänne, heti mulle. Altruism är att man ställer frågan att hur kan jag hjälpa er andra? Och jag utgår från ett tankeexperiment. Vi utgår från att vi sitter i flygplanen. Och det blir av någon anledning syrebrist. Sen kommer det syremaskar framför oss och du har ett barn bredvid dig. Och det rekommenderas ju att du tar först masken till dig själv, sen hjälper du barnet med masken. På det sättet kan du maximera chansen att ni båda kommer att klara er. Så du är lite egoistisk för att vara altruistisk. För att om du gör tvärtom förlorar sannolikt eventuellt båda. Bra fråga. Nästa fråga. Vad är dygdetikens gyllene medelväg? Gyllene medelväg. Så Aristoteles påstår att dygden är alltid mellan två laster. Du ska vara modig, men inte för lite modig, inte heller för modig. Utan mellan dessa. Dygd, hyve, last, pahe. Och dygderna följer en sån här gyllene medelväg. Nästa. Vad är liv? Nå, en finsk filosof skulle svara på den här frågan att elämä on life. Han heter Matti Nykänen. Nästa fråga. Alla superhero-serier måste väl något ursprung som oftast är legender. Kan dessa legender vara verkliga? Nå, vad är verklighet? Finns verklighet till exempel endast i mitt medvetande? Om så i så fall kunde dessa legender vara verkliga. Men vetenskapsfilosofiskt kan vi inte falsifiera att det inte skulle finnas dessa. Vi kan inte falsifiera att det skulle finnas superheroes. Så det är ett pseudovetenskapligt påstående om vi påstår att det finns på riktigt dessa personer. Men å andra sidan, kunskapsfilosofiskt kan vi inte vara fullständigt säkra. Så vi återkommer till den diskussionen i filosofi 4. Nästa. Har vi varit en bra klass? Jo. Moraliskt jättebra klass. Fråga nummer 25. Får man döda en fluga? Jag skulle själv rekommendera att om det går att undvika, så försök undvika. Men jag kan förstå situationen när man måste döda en fluga. Men håll i tanken också Mahatma Gandhis funderingar att han ställer den frågan att om vi har mänskliga rättigheter så varför inte djurens rättigheter? Fråga nummer 26. Vad allt lönar det sig att göra för kärlekens skull? Nå, för det första borde man definiera kärleken. Talar vi om filia, syskonkärlek, eros, romantisk kärlek, agape, kärlek mellan människan och övermänskliga varelser, eller libido, erotisk kärlek. Det är första frågan. Sen om vi hänvisar till Aristoteles. Så han skulle säkert
betona ett fullständigt människoliv. Och att ingen är perfekt i början, utan vi får och vi ska utveckla oss. Han har en just den där dynamiska människosynen. Så vi får nöja oss med det, att vi utvecklar oss och vårt tänkande. Mera frågor? Skriv gärna mera frågor och lycka till med livet.